Åh, nej. Varför har han två bollar i ansiktet? Nej! Vänta, hur är det Lil Mac det här precis? Vänta, va? Ratta. Nej! Ey, var det den hat? What the fuck? Oh! Ah, shit! Jag kände den där var bra, den där var riktigt bra. Nej. Kom igen. Man ska golv! Oh. Vad är... Va? Va? Det var bra! Alltså... Du får en like! Rockfisco. Fuck it. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Stingrocka. Det är där man... Va? Frisör, vad fan heter det? Ja, vad heter det? Jag tänkte barber. Vad fan är det på svenska? Så kommer man frisör och bara... Nej. Va? Vänta, vad händer? Nej! Det händer inte! Vad är det? Jag kan inte rita! Vad är det? Nej, hon tar det inte. Men du kanske gissar rätt på den på dig. Alltså det kan gå rätt åt helvete. Och jag bara helvete. Jag vet inte vad jag ska göra mer. Är det Pringles chips eller vad? Fuck. Nej, jag trodde du skulle börja rita och sen bara, vänta, nej. Jag sa, oh, wow. Jag sa ju BRB. Victor? Var det Victor? Oh shit. Jag har långa armar jag har. Oh shit, vad är det som händer? Jag trodde det där var gubben. Jag tror det var sandlådan igen eller fan. Va? Va? Hur fan visste ni det där? Jag synk mastermind. Vad händer? Du var för outlast alltså. Vad fan är det? Vad är det som händer? Jaha! Edwin dör i sin tallläkare. Spionerar du på små barn? Hur står man kikare? Det är inte kikare, jag är inte kikare. Hur i helvete kunde ni inte vara? Vet du, jag kom på det när jag tänkte på barn. Att sitta och kolla på barn. Du sa bara, vad sitter jag och spionerar på barn eller? Ja. Men va? Peka! Alla har ju fucking vapen. Oh wow. Här, vad fuck är det här för nåt? Ja, jag vet inte längre. Vad fan hoppar toppen? Jag vet vad det är! Va? Nej, det är fucking kod där alltså. Han hoppar ner i den. Är det så fucking. Vem har ett gult tak? Edwin, fan, vad gör han för någonting? Onerar. Onerar. Aha! Nej, du
drömma. Drömmer. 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 Viktor. Va? Det här är helt seriöst det fulaste jag någonsin skådat alltså. Kolla vad han skrev precis. Det är bra Edwin. Vad i helvete? Jävla rymdskepp eller vad fuck är det där liksom? Det är torn, jävel. Jävla fucking torn. Det ser ut som en stor... Du kan inte fatta det här alltså. Mandelmjölk. Vad i helvete? Majonnäs. Oh wow. Alltså, jag skrev fel två gånger alltså. Okej, okay, nu ska vi helt ärlig. Jag trodde det skulle stå på svenska så jag tänkte lite. Bro, vad är det där? Okej, okay, pil till vad? Nej, det är back, get the fuck out of here. Jag förstår inte. Jag förstår inte alls. Aldrig... Nej, det är en hiss. Oh my helvete, det var ju fula så jag sett. Jag kan inte säga att det är en hiss fortfarande. Jag ser det för att det står HI. Jag förstod när det står HI. Ja, exakt. Med mig gör jag faktiskt. Jävlar! Vadå, Andrea Bocelli eller vadå? jag tänkte bara på någonting alltså. Kolla hans hus ansikte. Vad är det här? Är det bra? En häs. Ja, och vad är det här? Jäklar vad snabb han var. Ja, jäklar vad snabbt han skrev. Holy shit.